Studio FBK i samarbete med Europcar. Hyr din bil hos Europcar. Life and Style, din lokala Apple-återförsäljare på Östra Torggatan i Karlstad. Slangsnabben, din hydraulikleverantör i Karlstad. Hej och välkomna till Studio FBK. Du raggar den här monstermasken, den såg Skellefteå mer än man ville av igår, va? Ja, både spelare och publik såg den alldeles för mycket, va? Och han var givetvis den stora skillnaden igår, att vi vann med 1-0. Det är lite orättvist att säga att det var rån och stöld, för Nils Torp gjorde en kanonmatch. Han var så stabil i drygt 60 minuter här, så det var nästan otäckt, och har växt ut till den här fantommålvakten som man någonstans har hoppats, men det har kanske gått fortare än vad Erik har trott faktiskt, utan han imponerar verkligen. Vad är hans största kvalitet? Jag tycker att han är tät, han är snabb, han är stark, duktig med klubban. Han har storleken, han har det mesta, en bra målvakt, och just hans, han blir bara bättre och bättre. Det är starkt, för han har inte spelat så många viktiga matcher tidigare på den här nivån i sin karriär. Och komma upp så här stor, det tror jag inte han var mäktig till, men det har bevisat. Du, Färjestads guldhistoria, om man nu ska kika på en sån, den är mycket dess målvakter. Ja, och traditioner följs ju. Så traditionen följer traditionerna. Och sen vet vi också att målvakten har en jättestor del om du ska vinna något eller inte. Och just i den här matchserien just nu så är ju Nils Torp så pass mycket bättre än vad Hardlöf är. Träffa Nils Torp här. Det var en skön kväll igår. Jätteskön. Skön seger och rolig match att spela. Så att vi satt oss i ett bra läge här nu. Så att det känns jättebra. Ganska mycket uppståndelse efteråt också. Ja, det verkar vara att jag själv tar inte så stor del av det. Jag läser ingenting. Men jag har fått höra att Mosan ringde och sa någonting om det. Men det är väl kul för de som läser. Du, hur håller du allt det här ifrån dig nu på bästa sätt? Nej, alltså, jag gör som jag brukar de dagar jag umgått med mina vänner och laget. Och tar det allmänt lugnt och försöker fokusera på det jag ska göra. Du, det är en lätt träning idag och sen så är det lite matchvärmning imorgon. Hur förbereder du dig inför den matchen? Nej, det blir väl det gamla vanliga. Man får ner på stan och käka en pasta på Vero med grabbarna. Och sen får vi se vad som blir ikväll. Kanske grillning hemma och stick. Det låter som en trevlig kväll. Ja, vi har trevliga kvällar var kväll. Så att, det känns bra när vi gör de aktiviteterna. Du, matchen upp i Skellefteå, vad säger du? Det var ganska tungt tryck mot dig stundtals. Ja, de har ett väldigt bra tryck på sin hemmaarena och de kom ut hårt än en gång och satte bra press på oss, men vi fick komma undan med 0-0 i paus där och kunde jobba oss in i matchen sen och hade väl lite småtungt emellanåt, men vi går segrande ur det, vilket tyder på en jäkla styrka tycker jag. Vilken matchbild får vi se här imorgon? Det blir nog något liknande, bara att jag hoppas och tror att vi kan gå ut och ta tag i det direkt och sätta det trycket som Skellefteå gjorde på oss igår. Det blir Hardlöf som får jobba istället för du alltså? Ja, det hade varit det bästa, och sen så hoppas jag att vi vinner matchen. Låter jättebra. Hem och förbereda den ordentligt. Ska jag. Du, raggar grillfest hos Dick, det låter trevligt. Ja, men jag tror inte de har varit ute och känner av väderleken, va? Så att de kanske får gå in i köket till slut. Ja, det låter bra. Du, vi avgör den här matchen 35 sekunder in i sudden death. Micke Johansson. Givetvis en chock för både Skellefteå som lag och framförallt för publiken. Där man i stort sett har varit bäst i 60 minuter och man väntar på den här förlängningen, att det här nu äntligen så ska vi trycka dit den. Men en liten grej, Dick vinner sin man-man situation ute vid teckningscirkeln och sen går det väldigt snabbt och Micke får två chanser idag inne på tennis. Så att, jag tror det är Rundblad som inte är riktigt observant när Skellefteå vinner teckningen. Du, varför är Skellefteå bättre än oss i matchen? Dels, vi pratade om det i förra sändningen, den här extra dagen, vilodagen. Det syntes att Skellefteå var piggare i benen. Vi tar deras kanske bästa spelare, Jocke Lindström, som har varit seg hela finalserien. Var ruggigt pigg igår. Där är en del. Sen tycker jag att vi inte riktigt var på tårna som man kanske skulle vara, utan hela laget var inte riktigt beredd. Vi var lite sena in i många situationer. Vi kanske inte gick dit i alla situationer till 100%, utan vi kanske bara var på 98, och då kan det se ut så här.
Vi träffar Micke, får vi höra vad han säger. Micke Johansson, 35 sekunder och sen gav du Färjestad matchboll. Ja, det var otroligt kul och skönt att vi kunde få vinna efter en sån dålig match vi ändå gör. Har du spelat mycket tennis i dina dagar? Nej, mest på sommaren, men det är väl, som jag sa igår, lättare att träffa pucken än att träffa bollen, tror jag. Så det är på den nivån. Vad händer fram till den matchen imorgon nu? Ja, det är bara att äta nu direkt efter träningen här och hemma och vila bara och tänka på hockey och bara fokusera inför imorgon och inte göra någonting annat. Det är det enda som gäller. Hur får vi se Micke Johansson imorgon? Ja, förhoppningsvis bättre än igår i alla fall, och jag tror hela laget är ganska revanschsuget efter en ganska risiga match som vi gör, så vi kommer att göra en kanonmatch, det är jag ganska säker på imorgon. Du får knappa hjälmen imorgon. Ja, så jobbigt med tränarna ska vara på en hela tiden. Du raggar en guldmatch som kan avgöra alltihop och få ha den på hemmaplan. Bättre blir det inte, va? Nej, det är ju det absolut bästa att få den möjligheten att kunna vinna på hemmaplan på en torsdag och allting det här. Men samtidigt att slå in matchbollen, det är ofta det svåra. Och vi har ju en final tidigare där vi var totalt överlägsna mot HV71. Vi skulle prata bara... inte om det. Men HV vinner med 1-0. Och sen är match 7 nere i Jönköping. Där var Färjestad totalt chanslösa. Va? Så att man får inte gå för långt i förväg. Nej, det var en kolsvart långfredare där. Det blev så, och den kommer vi ha med oss hela livet. Vad får vi se imorgon? Det är olika scenarier. Det är så svårt. Va? Men jag tror att den här matchen igår ändå gör att nu har de absolut inget att förlora med Skellefteå. Så att jag tror att de kommer köra på oss och sätta allt på ett kort. Sen gäller det bara att vi är beredda att stå upp för en anstormning. För att, de måste ju framåt. Låter spännande. Se oss så vet vi om det blir ett guld Studio FBK eller inte.